Vi får se det skottet för Våtland, men det var en bit utanför. Kevin Karlsson in till Rensfeldt, och här kommer ett mål! Jätteskickligt att Kevin Karlsson har hittat in den passningen, men passivt återigen av Björklund-försvaret. Norman. Rensfeldt in här och spelar med Nilsson och Norman. Kryger som precis var inne. I mål! Pucken går i mål! Gradin. Magwood. Han tar sig in till det där läget. Men Johansson täckte. Vändning med Fortje. Ja, det gör han bra. Och pucken i mål. Nikola Mayer reducerar till 2-1. Och repliken kom tämligen omgående här från Umeå-laget. Brodin på frampucken. Friläge för Rensfeldt. Oh! Ville leda laget igen mot SHL. Fortje in framför Olofsson är där. Och det är mål! Ja, Fortje får med sig pucken. In mot Olofsson. Fortje igen. Ja, det är bra! Och Maxim Fortje! Rappt, bra avslut. Där ser vi återigen lite likt som han gjorde på Björklunds första mål när han passade fram till... Nilsson Hammarlund. Och det är turen! Det är mål! Det är 3-3! Lindgren på den här sidan. Claesson får ut pucken till en vändning. Kryger på andra sidan. Lis. Lis i mål! Från fel håll som det blir där. Claesson som vinner duellen får ut pucken. Ser vi också Kryger som sakta ner och liksom väntar in Lis. Och Lis som skjuter direkt från det hållet. Mayer in i mitten. Lindgren tillbaka till Powell. Mot det tomma målet, Victor Nilsson sätter 5-3 och Djurgården vinner premiären mot Björklöven.